Kära vänner, då tycker jag vi kickar igång kvällens första prisutdelning. Vill ni läsa mer om de här kategorierna och kriterierna? Ja, då går ni in på folkspel.se. Men nu ska vi utse kvällens första eldsjäl i kategorin inkludering. Och de nominerade är... Mattias Ahlgren, grundare av ett flertal Ultimate-föreningar i Malmö. Bygger via frisbeesporten en gemenskap mellan människor från vitt skilda stadsdelar. Helena Sjöberg, Trollhättans simsällskap. Utbildar människor med utländsk bakgrund till ledare och lär därmed fler att simma. Obaida Al-Ramahi, Uppsala tennisklubb. Förenklar tennisen genom att ta sporten hem till ungdomarnas olika stadsdelar i Uppsala. Britt-Marie Vindemo, ordförande Rädda Barnen Söderhamn, kämpar för att politiska beslut ska utgå från barnens perspektiv. Kära vänner, varmt välkomna hit. Tack. Mattias, jag blir så inspirerad och jag vill veta, vad är Ultimate för någonting? Jag tänker, du borde du ha sett när du stod i Landvetter och sålde bingolotter. Alltså det var så länge sedan jag var i Landvetter. Det var länge sedan vi var där och spelade också. Men då var jag faktiskt topp 10 i världen. Då kanske finns en förklaring. Antagligen. Helena, du brinner för att alla ska lära sig att simma. Var kommer den här glöden ifrån? Ja, men jag själv tyckte att det var så otroligt roligt att simma. Så jag vill sprida den glädjen till andra. Ja, det gör du helt rätt i, tycker jag. Och Obaida, ja. Tennisen brinner du för. Ja. Var kommer det här ifrån? Stämmer alldeles utmärkt. Det är ju, jag har ju börjat spela tennis sedan jag var 5 år på Uppsala tennisklubb. Och det är en tennisklubb där det råder väldigt mycket glädje och gemenskap. Och det är det som jag försöker tillföra och föra över till alla härliga barn och ungdomar. Så jag är väldigt stolt över att representera Uppsala tennisklubb. Och det har verkligen varit ett andra hem för mig. Mm. Underbart. Tack. Och Britt-Marie, du är med oss på länk. Du lägger ner hjärta och själ för barnen i Söderhamn. Men hur känns det att själv stå i centrum en kväll som denna? Det känns ju jättekul. Och det är något som att få stå i centrum för när man är barn. Känna att man betyder någonting. Det är jättefint. Det önskar jag verkligen alla barn. Mm. Vi ska ta och lära känna er allihopa lite bättre. Ta och titta på det här. Britt-Marie Vindemo är ordförande för Rädda Barnen i Söderhamn. En stad där många barn lever i barnfattigdom. Eldsjälen Britt-Marie är alltid den som står längst fram för att uppmärksamma kommunens politiker om hur stadens barn mår. Tillsammans med Rädda Barnen ordnar hon läxhjälp till de som behöver och ser till att barn och vuxna får meningsfulla och roliga aktiviteter under skolloven. Hon har ju gått runt i alla nämnder i Söderhamns kommun och informerat om barnkonventionen och otroligt viktigt att ha liksom barnperspektiv i alla beslut man tar. Mattias Ahlgren använder frisbeen i lagsporten Ultimate för att få ungdomar från Malmö stadsdelar med olika bakgrunder och hemadresser att samlas, spela och träna tillsammans. Mattias brinner för inkludering och har bland annat startat ett antal Ultimate-föreningar som blivit mötesplatser för hundratals barn och ungdomar i Malmö. Efter frisbeen vi liksom ringer varandra, vill kasta idag, och så är vi typ hela laget och kastar väldigt mycket på helgerna. Så ringer vi typ varandra 3-4 gånger i veckan. För att locka fler unga ledare med utländsk bakgrund till Trollhättans simsällskap så hoppade Helena Sjöberg på projektet Simidrott för alla. Helena har drivit utbildningen med stor succé. Förutom att klubben ökat i antalet ledare och tränare från olika nationer har även fler barn och vuxna lärt sig simma. En god förebild. Och tack vare henne att vi har startat en sån projekt. Jag håller på att lära mig lite ledarskap för att kunna leda grupper. För Obaida Al-Ramahi blev tennisen en väg in i det svenska samhället. Han känner därför ett stort driv att ge barn och ungdomar i liknande situationer samma möjlighet. Obaida sprider sporten genom att ta den ut till ungdomarna i Uppsalas olika stadsdelar. På plats fixar han linjer och sätter upp nät. Allt för att få barnen intresserade av att spela tennis. Han bryr sig, lägger mycket tid
Och man ser i hans ögon att det är det han vill verkligen, inte att han måste göra det. Det känns att han gör det av hjärtat. Ja, då tycker jag att vi välkomnar ut kvällens första prisutdelare på scenen. Hon har så många som 16 SM-guld i simning. Hon är före detta världsmästare i boxning. Och hon är en enorm inspiration och förebild. Och dessutom har hon lärt mig att simma. Välkommen Mikaela Laurén! Hej Clara! Hej! Vad betyder inkludering för dig? Gud, inkludering betyder så otroligt mycket. Alltså det betyder ju att alla människor har en plats inom idrotten. Ja. Det spelar liksom ingen roll vart du kommer ifrån, hur du ser ut, om du är stor eller liten, vad du har för bakgrund, om du liksom är överklass eller har dåligt med pengar. Alla är lika mycket värda. Alla ska med. Alla ska vara med. Alla har en plats liksom. Och ofta så kämpar alla mot samma mål. Och det är fantastiskt vad inkludering betyder för idrotten. Verkligen. Och det här då, lilla, med att du har lärt mig simma, det var ju förra året. När jag skulle simma mellan Kalmar och Öland i ett tv-program. Och då lärde du mig att crawla. Vad tänkte jag då fråga, tycker du är den bästa egenskapen hos en riktigt bra tränare? Att man lyssnar och tar in. Att alla är inte likadana. Utan man måste hitta det som funkar bäst för just den individen. Och som får den individen motiverad. Och så inkluderar man alla då på så ja, sätt. Exakt. Gud vad härligt. Du ska få tala om vem kvällens vinnare är i kategorin inkludering. Vinnare. Årets eldsjäl 2021 i kategorin inkludering är... Mattias Ahlgren! Grattis Mattias, förväntade du dig det här? Nej, inte. Blommorna är dina, det ligger lite priser där nere som ska delas ut till dig. Mikaela, du får gärna lämna över i egenskap av prisutdelare så kan jag tala om att alla finalister får ju 10 000 kronor för att man är finalist. Men du får utöver detta 15 000 kronor för att ha vunnit din kategori och 50 000 för ett öronmärkt projekt. Perfekt. Känns det bra eller? Det känns jättebra. Tack så mycket. Tack allihopa. Ni har ju inga domare när ni spelar era Ultimate-matcher. Hur går det här till? Jo, men vi får ju spela efter att vara ärliga och respektera varandra istället. Ja. Funkar det alla gånger? Nej. Nej. Då får vi lära oss och börja om från början och lära oss igen. Ja. Och det är liksom ditt jobb i det hela? Inte det minsta. Det är spelarna själva som får lära sig det. Vi guidar lite grann, men det är spelarna. Vad häftigt. Det måste ju vara ett bra sätt för folk att få dem att växa och lära sig ta hänsyn och respektera varandra och regler också. Det är ju en av anledningarna till att vi kan integrera folk från olika delar av Malmö i det här fallet då. Ja. För spelarna själva hitta sätt att kommunicera och lösa situationer. Har du testat att spela Ultimate, Mikaela? Nej, jag har faktiskt inte gjort det, men jag blir himla sugen nu. Välkommen till Malmö. Det verkar ju vara en sport som verkligen fungerar för alla också. Ja, det jag är ju då partisk, men det tycker jag det gör absolut. Det är väldigt låg tröskel att börja. Mattias, du beskrivs bland annat som väldigt snäll, men också som sträng. Hur gör du för att hitta den här balansen? Ja, men det är ju en lagsport vi håller på med, så ibland kanske adrenalinknappen går på ibland där. Men det handlar ju i alla lägen om att försöka respektera varandra. Ja. Du, förlåt att jag avbryter dig, men jag vet att det ligger en liten hälsning och väntar på dig från regeringshåll. Vi kan titta upp på ledden där. Jag är glad att juryn har utsett just dig, Mattias Ahlgren från Ultimate, till årets eldsjäl i denna
kategori. För när pandemin drog in över vårt land och satte stopp för planerna att arrangera en internationell tävling i Ultimate med 56 anmälda länder, då tänkte du, Mattias, helt om. Istället för att ge upp samlade du all din energi och beslöt dig för att starta upp ännu en Ultimate-förening i Malmö. Och i kris, då är det ideella engagemanget viktigare än någonsin. Och du, Mattias, personifierar alla de tusentals frivilliga som har ställt upp, ställt om och hittat nya sätt att bidra. Och hur känns det här att höra? Ja, det är ju otroligt. Det är en sportkyrsa kommentar, men absolut, helt otroligt. Men det är en fullt rimlig kommentar, tycker jag faktiskt. Stort grattis igen till årets eldsjäl inkludering. Det är röster bara det här, va? Ja. Då är det ju stort tack till alla som har röstat. Självklart.